Då säger jag välkommen till Mattias Karlsson som är Sverigedemokraternas gruppledare i riksdagen. Hanna Wigh berättade ju i våras för partiledningen att hon hade blivit utsatt för ett sexuellt övergrepp. Hur agerade ni då? Då rekommenderade vår partisekreterare Richard Jomshoff henne att i första hand ta kontakt med vår trygghetsorganisation, som en extern konsult, och också att göra en polisanmälan. Det ville hon inte. Hon ville inte heller då ha stöd från partiet i någon annan utsträckning heller. Mm. Hon säger ju själv att när hon pratade med den här partisekreteraren då, Richard Jomshoff, att han inte gärna ville ta det här samtalet. Att han inte frågade vidare om några detaljer. Han ville inte veta mer helt enkelt. Stämmer inte den bilden? Det är inte den bilden som Richard har, utan Hanna ville då inte uppge någonting, några detaljer om det här. Hon ville inte heller söka hjälp, hon ville inte ta vår hjälp och hon ville inte heller gå till polisen, vilket var den rekommendation som hon fick. Och då är det ju svårt att ge mer stöd i den situationen. Mm, men litar du mer på Jomshoffs beskrivning av vad som hände än på hennes? Ja, det gör jag faktiskt. Varför då? Därför att jag har haft kontakt under lång tid med bägge och jag bedömer Rickard som mer trovärdig. Men alltså när någon går till partiledningen med så allvarliga anklagelser som sexuella övergrepp och den här personen dessutom säger att hon inte vågar gå vidare av rädsla för repressalier, är det inte extra viktigt just då att gå till botten med affären? Ja, vi har ju de resurser till vårt förfogande. Det är vår trygghetssamordnare, en extern konsult som anlitar från ett världsledande företag. Och vi har polisen. Det är de som kan hjälpa till med brottsliga utredningar. Richard Jomshoff kan inte göra brottsutredningar. Däremot så kan vi ju erbjuda stöd och hjälp på ett mänskligt plan. Men kan ni till exempel ta reda på vem det handlar om? Vilken man det har? Det var ingenting som Hanna ville uppge. Det är först idag som hon har uppgett det för vår presschef då, i korridoren på TV4. Det skedde ju först idag då, men är det inte en normal reaktion på en arbetsplats att man tar reda på vad som har hänt, vem det handlar om? Det är ju en ganska liten riksdagsgrupp. Hur menar du att man ska kunna ta reda på det när det här kommer en uppgift, en anklagelse från en person? Den personen vill inte uppge vem det är. Hur ska man då ta reda på detta, menar du? Eller vilken... Jag frågar de personer som kan komma i fråga. Ja, det är ju bara en person. Enligt Hanna så fanns det två personer i det här rummet. Det finns två helt olika versioner av vad som har hänt. Jag menar, fråga de män som kan komma i fråga i riksdagsgruppen. Om inte annat så för att ingen ska vara oskyldigt utpekad. Du menar att vi skulle gå runt och fråga alla riksdagsledamöter manliga? Försök ta reda på helt enkelt vem det här handlar om. Ja, jag tror inte att det hade varit en rimlig ordning att gå runt och fråga alla riksdagsledamöter för de har gjort sig skyldiga till sexuella övergrepp eller inte. Jag är inte ens säker på om det var just sexuellt övergrepp som Hanna pratade om vid det här tillfället när hon träffade Richard Jomshoff. Utan det har handlat om att hon har känt sig utfryst och illa behandlad i största allmänhet. Och det har jag också haft samtal med henne om och också erbjudit stöd. Mm. Tycker du att ni har handlat på ett korrekt sätt och att ni har gett henne det stöd som hon skulle behöva? Det tycker jag att vi har gjort. Så fort vi har fått information så har vi agerat på detta. Vi har till och med själva polisanmält den här händelsen så fort vi fick reda på att det handlar om ett brott. Jag vet så sagt inte om den här uppgiften stämmer. Men jag är inte säker på att den uppgiften är korrekt. Det får jag dubbelkolla i så fall. Min bild är att hon uppgav att hon hade haft en konflikt med någon och att hon kände olust inför detta. Det var det man talade om för flera månader sedan. Att det har handlat om ett sexualbrott, en anklagelse om det mot en riksdagsledamot, det är nytt för mig i alla fall, och jag tror också att det är nytt för resten av partiledningen bara de senaste dagarna. Men när en partisekreterare får den här typen av uppgifter, ska inte han gå vidare då till partiledaren, till dig som gruppledare i riksdagen, så att ni får den här informationen och ni kan hantera den? Ja, man kan ju bara hantera det på det sättet att är det ett brott det handlar om, vilket jag är osäker på om Hanna beskrev det som vid det tillfället eller om det bara handlar men om men spelar det någon roll? Konflikt, alltså, det är ju allvarliga anklagelser. Ja, precis. Och då har vi en funktion för detta. Jag och Jimmy Åkesson gör ju inte utredningar, vare sig polisutredningar eller andra typer av utredningar, utan vi har ju olika funktioner i partier som hanterar de här sakerna. Man erbjuder Hanna hjälp av de organisationerna och också av polisen, men hon vill inte göra någonting åt det. Mm. Hon säger ju själv att det finns en rädsla inom partiet för att slå larm om oegentligheter, att det finns en risk att det straffar sig med att hon kan utsättas för repressalier. Vad säger du om den bilden av ditt parti? Jag menar att det är ett absurt påstående som det inte finns något fog för överhuvudtaget faktiskt. Men du har hört säkert de anklagelserna många gånger förr? Ja, det handlar ju om en handfull personer som är uteslutna
på grund av att de antingen har begått brott, är under utredning för brott eller har gjort sig omöjliga i partiet på olika sätt. Alla som säger de här sakerna är en liten handfull personer. Det är alla personer som då antingen har kastat ut ur partiet eller riskerat att kastas ut ur partiet, som också Hanna riskerade att göra nu när hon var under polisutredning för en misshandelsfall av en äldre dam. Och också hade ett utslutningsärende emot sig från medlemsutskottet. Mm. Men det är frågor som inte har med just den här frågan att göra egentligen då, eftersom det här handlar ju om en anklagelse om sexuellt övergrepp. Men partiet har ju ofta beskrivits som grabbigt och väldigt toppstyrt. Är det här ett problem för er? Det är klart att det är ett problem att det blir fokus på det. Jag menar att det är inte en korrekt beskrivning. Vårt kvinnoförbund har fyrdubblat sitt medlemsantal de senaste 2 åren. Vi har fler kvinnor på ledande poster ute i kommuner och landsting och chefsposter inom partiet än vad vi någonsin har haft. Och den utvecklingen som vi har fler kvinnliga väljare än vad FI och Vänsterpartiet och Miljöpartiet tar tillsammans. Nej, men jag tror att det talar för att den bilden som man ger om att vi inte skulle vara välkomna för kvinnor inte stämmer. Tack så mycket, Mattias Karlsson, för att du kom hit ikväll.